Ja, jag är lärare och har jobbat i skolan sedan jag tror jag var i 91 eller något sådant. Och då började jag på Sunnadalsskolan här till vänster, längst upp till vänster bild, som är en F-9-skola i Karlskrona. Det är, den ligger i ett upptagningsområde i Karlskrona som heter Kungsmarken, Marieberg, Mariedal. Och det är Karlskronas mikroförort kan man väl säga. 98% av våra elever har ett annat modersmål än svenska. Jag tror att vi ligger runt 45 nationaliteter kanske på skolan. Och den här skolan har genomgått den här ganska svåra processen som de här skolorna gör. När då elever som bor i villakvarter och sådär väljer andra skolor. Eftersom att det fria skolvalet segregerar då. Så att jag har väl varit med på en del av den resan för den här skolan. Och varit också den här skolan trogen på något sätt. Så jag brukar säga att skulle jag bli tvungen att lämna den skolan så tror jag slutar som lärare helt. Det finns någonting, känner jag, som i mig drar och är viktigt med att jobba där. Och så ska jag försöka beskriva då hur bågen går över till Marinmuseum. Och jag säger alltid som senator Cato, nästan upprepar jag varje gång jag pratar om det här. De här två bilderna är också på något sätt mellan de här byggnaderna skillnaderna mellan statlig och kommunal förvaltning. Eller statlig och kommunalt huvudmannaskap. Och här har vi våra elever. Och Nadja, jag satt och funderade på det nu. En av dem som var med uppe i Stockholm för många år sedan nu har en lillebror med på den här bilden som spelade i förra pjäsen som hade premiär förra året. Här sitter vi på museet efter att ha skrivit manus faktiskt. Ja, och sen så växlar jag i min tid mellan Marinmuseum och Sunnadalsskolan. Jag har jobbat från 20% till 60% på Marinmuseet olika, från olika läsår. I år är det 60. Nästa år kommer det bli 50 och så kommer jag jobba 30% i skolan. Men det har varit omvänt också ibland. Så att det är behov och lust som styr det. Och det är fantastiskt att få jobba så. Det jag ska berätta om. Det här handlar mycket om förändring och sådär. Jag har aldrig sett mig själv som en förändringsgenerator. Eller att vi i det här projektet skulle vara det egentligen. Sen så blir det ju så att det lyfts på olika etiketter. Men för oss som jobbar med det så har det handlat väldigt mycket om behov. Behov hos våra elever, behov hos oss själva. För det var faktiskt där det började. När jag var lärare på Sunna i början då så det föll sig så. Det är ofta så att är det en ung mansperson som kom in med en lärarutbildning och jag hade dessutom varit i flottan innan och gått på officershögskolan och sådär. Så då fick jag en grupp med lite busiga elever. Och det finns ingen förändring i det överhuvudtaget. Så var det på 70-talet också, då hette det OPS-klass. Då hade jag den här gruppen och jag tror jag hade dem två eftermiddagar i veckan. Och jag tycker att båtar var trevligt och roligt och ville göra något annat. Tänkte mig, ska jag gå i skolan till jag blir 65 i samma schema så kommer det bli jättetråkigt. Så det var mitt eget behov att dra iväg någon annanstans. Så jag kände då en båtbyggare på Marinmuseet. Han sa, men kom hit och skapa på en båt. Vi behöver lite hjälp här. Så ta med de där grabbarna så gör vi väl folk av dem också. Ungefär så var projektplanen. Så vi åkte och hämtade ut lite blå overaller och sen började vi skapa. Och så tänkte jag, herregud i skola, vi måste ju skriva och måla och berätta lite om vad vi gör. De måste ju få, ja, så då fick de själva dokumentera sitt arbete. Och det blev det så här att ganska tuffa pojkar faktiskt gjorde vackra akvarellteckningar i sina anteckningsböcker. Där de redogjorde för vad som är skillnad på kravell och klinkbyggbåt bland annat. Och sen så började vi också jobba med kunskapsmålet då i det här. Och vi upptäckte, och det finns egentligen inget, så här har ju många gjort, faktiskt. Det som var unikt sen tror jag var att man från museet tyckte att det här var väldigt viktigt. Och sen så lyfte man in det här i verksamheten och man gav mig tid. Man lyfte bort en del av min tid för att få utveckla de här idéerna och säga att det här är viktigt för er skola, förstår vad jag är, så jag. Så det här måste vi låta fler elever få testa på. Och hade jag nu fått jobba vidare som vanlig klasslärare och haft schemat fullt av lektioner, utvecklingssamtal och dokumentation, då hade det här inte blivit vad det blev.
Utan nu fick jag tid av museet att sitta och försöka jobba ihop det här och dra ihop ett nätverk och hitta människor och utveckla de idéerna som fanns i våra huvuden. Och det tror jag är en sån där viktig brygga liksom. Vi har gjort väldigt mycket under de här, nu är det alltså tror jag nästan 15 år som jag har varit knuten till museet. Och vi har gjort väldigt mycket. Vi har testat alla möjliga saker. Vi har haft navigation på museet som har liksom varit inlämnat i matematik. Och vi har haft bild på museet. Vi har jobbat med sjömansrättverk på museet. Vi har gjort olika typer av modellbåtar. Det som vi har idag, som vi tycker är viktigt, är att alla på vår skola, då, på Sunnadalsskolan, i årskurs 3 får komma till museet. Och då funderar vi inte så himla mycket på vad de ska lära sig av museet faktiskt. Utan där får man tagga vi ner lite grann. Nu, ett sånt där sämsta möte på ett museum för en ung människa kan ju faktiskt vara det där att läraren har stressat på bussen, kommer fram till museet och så har de redan lyckats skälla ut 4 stycken på bussen för de har plingat på knappen. Och sen så innan de ska intala dem om för vilka killar som måste lugna ner sig och gå bredvid henne hela tiden, annars så ringer hon hem igen. Och sen när vi är tysta där inne, vi rör ingenting, vi sitter inte på någonting. Vi lyssnar på museipedagogen, sen går vi ut och sen kanske vi tar vår medhavda med matsäck ner vid stranden eller något sånt. Det är ju sämsta läget. Vi försöker göra så att när de kommer dit så förklarar vi vad är ett museum och varför historia är viktigt och vad gör man på ett museum. Och sen intresserar vi oss för eleven. Om ni skulle vara ett föremål på ett museum, hur skulle utställningsskylten se ut? Och så vänder man på det att det är ganska intressant vad det är för människor. Och då blir det ju ett möte på något sätt. Och sen så får de själva ut och leta lite efter någonting, någon del av en utställning, ett föremål som de tycker är viktigt. Och sen så gör en liten skiss av den här texten, vi fotograferar dem i utställningen och sen så kommer de tillbaka till skolan. Och då har de ju faktiskt ett ganska på riktigt material att jobba med i sin datorsal på skolan. För då kan de jobba med den här bilden och sen text och få ihop det i ett dokument. Och då blir det också en väg mot måluppfyllelsen enligt skolans styrdokument. Där man har nyttjat museet som en generator, som en plattform för att nå någonting. Och sen kommer de ju till mig hela tiden. Sen ska vi till museet igen, Peter. Och det är ju bra. För dit får de komma igen. Senare, de gör lite nedslag. Så här, men det här är ju det vi gör så att säga, som står inskrivet nu i skolans lokala pedagogiska verksamhet. I årskurs 5 eller 6 så får de utbilda sig till miniguider. Och då gör de så att vi tar emot dem på museet och de får göra ett eget guidemanus för vad de vill berätta om museet. Vi tillhandahåller material, vi har bildspel, vi har ett speciellt läromedel som vi till dem. I år så var jag ute på skolan och hade ett par lektioner också och förstärkte där. Så slapp vi babbla så mycket på museet, för det är inte alltid den bästa miljön att prata i. Och det upptäckte vi att det var väldigt bra. Försöker ta fram också olika sätt att utvärdera vad är det för kunskap som eleverna tillgodogör sig här. Eller vilka förmågor kan de utveckla? Vilka delar av läroplanens mål kan vi nå genom att göra så här? Försöker titta på hur det här kan bli ett kvitto för läraren då, så att läraren kan känna sig trygg med att samarbetet med museet leder mot den måluppfyllelsen, leder mot det uppdraget som läraren har. För att med den debatten som finns runt svensk skola idag så är det så att vad ska man säga, lärarna känner att svensk skola inte håller måttet. För det får man vattnat över sig hela tiden. Och det är så att säga en katastrofstämpel i både media och politiker. Bland politikerna så matar man in det här med pizzaresultat. Och även faktiskt våra nationella, egna, gamla, när man mäter mot egna nationella resultat så går det ju sämre för svensk skola och det är ju inte bra. Då minskar lärarnas mod att ta ut de pedagogiska svängarna. Det är ganska naturligt att blir man pressad och får dåligt självförtroende, då backar man in i klassrummet igen och vill känna sig trygg och säker. Och då är inte museerna kanske de första valen när man vill ta ut svängarna. Så vi försöker göra det tydligt för lärarna för att de ska känna sig trygga i det här. Att vi kan tillhandahålla den här typen av utbildningskvalitet också i mötet mellan kultur och skola.
Så att de gör sitt guidemanus och sen så vid ett speciellt tillfälle så bjuder de in sina föräldrar och vänner. Och sen så guidar de dem på museet. Och eftersom då vår skola har 98% elever med annat modersmål än svenska, så är det en väldigt viktig grupp som kommer till museet. Och nu är det ju så att vi har hållit på med det här 15 år. Så att det är ju faktiskt föräldrar som har kommit både 5, 6 och 7 gånger tillbaka och säger, nu kan jag det här museet, Peter. Nu. Men det är sista barnet nu, okej, jag följer med nu också. Och det är ju helt fantastiskt sådana möten då, va? Och sen har ju Fredrik, du jobbar med SFI och har även tagit den här metoden till dig med andra skolor. Så att på något sätt så sprider det här. Så jag tror det är en jättevinst för ett museum att jobba så, därför att de här föräldrarna som bjuds in av sina barn, det blir ett jättefint möte mellan dem och kulturinstitutionen. Och sen så händer det också någonting i familjen som vi kan vara med och generera. Så att det här märks även i den publika verksamheten, för att de barnen och de familjerna dyker faktiskt upp på de familjearrangemang som finns på helger och sådär. Och det är ju väldigt bra. Sen har vi då det vi kallar för Sunna teatern. När det är 10 och när det är 5 minuter kvar, kan inte ni väska med det? Nu är det 7 minuter kvar. Oj, då får jag prata ännu fortare. Då är det så här att detta är Sunna teatern. Och då är det i 7, 8, 9 så väljer eleverna någon av de här arbetsgrupperna. Det här sker på elevens valtid och det sker samarbete med museet. Och sen har vi externa konstnärer som kommer in och kulturarbetare som hjälper oss med det. Vi har en regissör, Lenny Mossberg, som har varit med ända sedan vi startade det här. Och vi har gjort då en teaterproduktion varje läsår. Med någon historisk kontext, fast där eleverna skriver dialogen. Vi gör en berättelse, eleverna skriver dialogen. Och sen så spelar vi för ungefär 2 500 andra Karlskrona-ungdomar och vuxna under en hel vecka i Sparrasalen i Karlskrona. Och det har blivit ett signum för denna skolan, kan man säga. Någonting som våra elever är väldigt stolta över. Och som de också har visat sig vill försvara när det blir ansatt. Alla känner ju till det här. Det finns forskning runt varför kulturskola är bra. Det finns teorier om varför det här är bra som vi kan luta oss åt. Och här läroplanen. Och läroplanen är faktiskt ganska tydlig det här. Så att det behöver vi inte förhålla oss vid. Men när vi startade så satt vi ju inte tittade på det här heller. Men när vi ska argumentera för den här verksamheten, när vi ska diskutera den, då är det väldigt viktigt att känna till det här. För då kan vi använda detta som ett verktyg när vi pratar med dem som kanske inte är med på banan. Eller tycker att kulturskolan är flummigt eller att det inte leder mot måluppfyllelse. Så ska vi ta fram den forskning som finns och sen använder vi den som en murbräcka. Men kulturskolan är inte självklart bra om det inte uppfyller vissa kriterier, tycker inte vi. Utan det är oerhört viktigt att man som vuxen är med och leder och visar och själv jobbar. Att eleverna har möjlighet att kopiera den vuxnes arbete. Till och med. Det värsta som finns är att lämna dem själva och säga, nu ska ni skriva ett manus. Eftersom att vi ska jobba lite fritt så där får ni göra vad ni vill. Och så kan ni fråga mig om det är någonting. Att man backar ut. Utan vi ska vara med och leda och överföra vår kunskap till dem. Och då får vi själva vara kreativa och det blir mycket roligare. Just att det ska leda till en föreställning eller leda till något verkligt är också oerhört viktigt. Att vi är med och säger att det är skola, vi kommer att bedöma det ni gör. Med de här målen, vi kan plocka ut läroplansmål. Vi är med hela tiden i den formativa bedömningen. Vi lär eleverna själva att reflektera över vad de gör. Vad är det du lär dig av att göra detta? För att ha den dialogen vid liv hela tiden. Att bara plocka in kultur i skolan därför att vi är övertygade om att kultur är bra. Vi vet inte riktigt varför. Vi vet inte riktigt vilket mål det har. Den tron på kulturen i skolan har vi lämnat för länge sedan. För jag tror till och med det kan vara kontraproduktivt. Vi har sett exempel på det. Både i vår verksamhet med teatern och på museet. När det har kommit kulturarbetare som faktiskt inte riktigt har på fötterna i detta. Och sen jobbar med elever så blir det inte bra. Och då är det faktiskt bättre att de inte är på museet. Jag tycker att vi skapar nya flöden mellan museet och skolan genom att jag har haft möjlighet att jobba så här nära bägge verksamheterna. Och det finns en massa sådana där värdeord som vi kan prata om och som vi pratar om när vi möts i sådana här sammanhang. Som jag tycker att vi gör på riktigt när ett sånt här flöde uppstår. Bara det att man vinnlägger sig om
Vi kan ta den i detta sammanhang. Bara det att man vinnlägger sig om att jobba långsiktigt är oerhört viktigt. Det finns en del som har sagt, ja men nu har jag jobbat med Sunna i 7 år. Borde vi inte... 2 minuter kvar. Och borde ni inte jobba med en annan skola? Nej men så vill det komma nya elever, de växer upp. Det händer någonting hela tiden, det är klart. Däremot, det vi gör när vi långsiktigt står kvar, det är att vi säger, det här gjorde vi fel förra året. Nu gör vi detta bättre nästa år. Tänk när man får jobba kvar med samma medarbetare i 13 år och får hålla på så. Det är en ynnest att få känna att nästa år så gör vi det bättre genom att göra det på detta sättet. Och den kvaliteten möter eleverna då ju, år från år. Och det tror jag är jätteviktigt. Då ska vi ta oss fram till, vad tycker eleverna själva? Vi skriver ju reflektioner. Vi låter eleverna reflektera över sitt eget lärande. En reflektion kan se ut så här, som en elev skriver då. Att lära sig saker och ting är något man själv bestämmer. För om du själv inte tycker om det du gör, är det du gör är roligt, är det svårt att hitta en tråd till själva grejen. Tvärt emot om du gillar det och tycker det är roligt, för då jobbar du med något du tycker om. Själva grejen av att jobba med detta är också att man själv är medveten om vad man lär sig och hur man lär sig. Det är ett bra sätt att lära sig nya saker om man vet hur och på vilket sätt man lär sig bäst. När vi ungdomar tänker på historia, då tänker vi på gammaldags och att allt var annorlunda jämfört med nutiden. Men det stämmer inte riktigt, för mellan 1840 och 1930 utvandrade 1,2 miljoner svenskar till Amerika. Det är likadant nu, flera tusen har invandrat till Sverige inom dessa familjer min. Det är en reflektion som en flicka gjorde när hon gick i årskurs 7. Och det finns, det ser man ju som lärare, att det finns ju kvaliteter i hennes reflektion. Kanske inte i språket just, för där får vi jobba lite till. Men i reflektionen som når de högre betygskriterierna. Och det hade vi inte gjort om vi inte hade jobbat på det här sättet. Och det är ju ett bevis för vilken kraft det här verktyget har i skolan. Och en av de kanske starkaste reflektionerna som efter de här 13 åren, det tror jag är denna, som ni får läsa själva. Den här killen, när han gick i 5:an, så var han nykommen från Kurdistan. Och lärarna där tyckte det var jätteproblematiskt av olika anledningar. Men han bara blommade ut i teatern. Och kunde också sätta ord på det. Så kommer jag till sista bilden, så blir det 30 sekunder övertid. Där. Jo, och sen så var det just faktiskt så att just detta läsåret så finns inte teatern i Karlskrona. Men de andra sakerna finns, samarbetet mellan Sunnadal och museet. Och det berodde på att man hanterade det faktumet att de statliga pengarna, eller ja, pengarna från stiftelsen Framtidens kultur tog slut. Och sen visste man inte hur man... i kommunen hur man skulle hantera det. Skulle man skjuta till eller inte? Och sen så blev det ett svarte petterkort. Och sen så var det finito för det året. Men då gjorde eleverna något fantastiskt. De gjorde en manifestation på torget i Karlskrona själva. Och på sociala medier. Och för att rädda Sunnadalsteatern. Och gamla elever som hade varit borta från teatern i flera år kom och ställde sig i talarstolen. Nuvarande elever går och pratar. Det syns på sociala medier och på Facebookgrupper och överallt. Så började man skriva om vad det här har betytt för en. Och politikerna i Karlskrona backade. Så att nu har vi ett nytt premiärdatum och det är den 25 maj 2015. Och sätter igång med en ny teaterproduktion till höstterminen. Och har fått en fast budget som ska förhålla i all tid och evighet enligt vad politikerna har lovat. Så det blir ju en vacker, det blir ett bra slut på den historien. Ja.